Planen på Julevallen höll måttet trots det myckna regnandet och precis lagom till matchstart så blev det uppehåll. Och det hade bara gått 1,5 minut när André Kopfinger presenterade sig för gästerna Hitapp. Vi är väl en ganska jämn första halvlek med mycket långbollar och sådär, va? Och från bägge lagen. Jag vet inte vad det berodde på, men det blev så bara. Båda låg ganska lågt att försvara sig och så blev det lite längre där i första. Det var mycket Hitapp i inledningen, men Höganäs, de åt sig in i matchen. Och även om målet kom lite turligt så var det väl ändå rättvist. Vi hann inte riktigt med när Mackan Karlsson stängde in en boll från nästan halva plan via stolpen och in bakom Johan Jonsson. Jo, det var ju det snyggaste av alla såklart. Berätta om det. Ja, det är en frispark rätt så nära mittlinjen och jag skulle bara lägga in den på bortre egentligen. För vi vet att han är rätt stapplig ändå i luftrummet. Och den letar sig alltså i krysset här bak, så att lite Ronaldinho VM faktiskt. Ett av dina snyggare eller? Det får jag säga, ja. Med tanke på att du siktade. Ja, lite halvt sikt och lite tur så. 380 betalande på Julevallen såg derbyt, däribland Jocke Persson, AFF-tränaren, och Alvaro Santos, anfallare i HIF. Och de fick se Niklas Hansen ge hemmalaget ledningen med 2-1. Stiltje lite i matchen, den har satt sig när det står 1-1. Man går och väntar lite, rädd för misstag. Sen kommer Niklas Hansens 2-1 och då gnistrar det och blixtrar den här matchen igen. Ja, den kom ju i jättebra läge för oss. Sen fick vi omdirigera lite sånt här, lite tråkigt. Men 2-1 mot kom ju så att man ändå... Jag tyckte på något sätt att vi tog över andra halvlek. Det kändes så att de liksom kom längre ner i sina positionsspel. Så att det kändes rätt att det kom där faktiskt. Sen... vet man ju att de kan, de har ju de med Koppen och de här som kan ställa om i utledning. Matchen led mot sitt slut och Hitapp la förstås en extra växel i slutet i en forcering på en kvittering. Och den kom Peter Milata sist på bollen här och stort jubel i Hitapps-lägret. Ja, det var väldigt skönt. Vi pressade på hela andra halvlek tycker jag. Vi gjorde egentligen en bättre första halvlek än andra, men i en tillträsslad situation och så trycker jag in den där. Det är skönt. Totalt sett då, över 90 minuter, är det rättvist? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi är det bättre laget i första halvlek. Sen så får de det första målet var rätt så billigt. En lång frispark som går direkt in i mål tycker jag. Men ja, det är rätt så rättvist tycker jag. Den där derbykänslan, fanns den där ute tycker du? Ja, absolut. Man börjar känna att vi är på gång nu. Så det kändes ännu mer att de ville slå oss idag liksom. Häftigt med mycket folk, 380 betalande på Julevallen. Ja, det var kul. Det hoppas vi de kommer fler gånger. Det var väl bara 80 från Hitapp och sådär.